Det svåra är att förstå smakernas kombination med varandra. Hur funkar de här två ihop? Blir det harmoni eller är det här bara pannkaka? Liksom när man läser recept, ändå man kan göra är fantasiera hur stark detta ska smaka från att läsa receptet. Jag börjar med att titta på alla bilder först. Gör någon slags okulär besiktning. Och så kryssar för dem som jag tycker liksom ser fina ut. Jag är inte så intresserad av liksom hur många gram de har haft hit och dit. Jag är mer så här, jag går på känsla. Ser det gott ut och det låter gott, då kör vi liksom. Recepturen är ointressant för mig. För mig är bilden väldigt, väldigt viktig. Det är det som avgör ifall man överhuvudtaget vill läsa receptet nästan. Ser det gott ut så blir man sugen. Då är det nästan klart från början. Både bilder och recept är viktiga. Det måste se fint ut, men samtidigt så klart receptet är viktigt. Att det ska smaka gott och det ska gjort på rätt sätt.